Välkommen tillbaka gamers, Smutsen här, Link's Awakening där. Vi ska spela vidare, vi är uppe här. Vi fick ju tag i någon nyckel här, Angler Key här, och vi ska loppa ner för någon jävla dumt vattenfall eller vad det var, den här kakaduan, fågeln, höken, ugglan sa. Så nu ska vi bara... Bring me weird zones, ja, men det ska vi inte nu. Vi har ju möjlighet att gå här. Anta att vi potentiellt ska hitåt någonting. Vid vattenfallet. Vattenfallet är där. Så vi köper det. Inga andra tidsspår. Jag misstänker att vi kommer komma upp hit vid ett senare tillfälle. Ja, vi tar inte den där som låter som Pac-Man denna gång. Nej. Nu ska vi kolla. Ett hjärta. Jag trodde det skulle vara en så här. De tre snäckorna. Jag är bomber. Det är bomber jag är ute efter. Nu måste jag droppa bomber någonstans. Jag såg att det var nyckel här. Vi ska bara gå vidare. Nej, nu fick jag den här, Pac-Man. Yes! Så, då är den aktiverad. Ska vi kolla... Vi behöver hookshot här. Det syns så klart och tydligt. Vi kommer få hookshot. Det är en grej till vi kommer få. Hookshot. Ja, det är ingenting att säga om det. Här ska vi använda Angler Key! Snygg. Snygg fisk. Skelögd eller... Ögonen går åt här olika håll. Okej. Då är det väldigt tydligt att jag typ på något sätt ska droppa ner där. Flytta på dig. Jag är på en business. Egentligen nu när jag tänker på att vi vaknar upp på den här öden ön. Och egentligen, vad är det vi försöker vi ta oss härifrån? Vad är vårat personliga mål här? Det är dit vi ska. Så måste vi upp här. Ja, då kollar vi. Bara navigera oss runt. Aj då, måste... Så här gör vi. Jag vet precis vad jag gör. Jag bara resetar här. Yes! Så, grymt nu. Undrar vart den här leder i övrigt då. Var kommer vi upp? Vi fick ju... Nej. Ja!
Ah, jag kommer inte dit. Var kommer vi ut här någonstans förresten? Oh, nice. Och det typ det här typ rätt väg typ. Så nu du. Vågar vi här? Nu är vi nära vattenfallet. Han vinkade så glatt, så jag vill ju hälsa på honom. Jag hade ingen aning vad som kom, jag bara tog ett YOLO. Hej! Vem är du? Vad vill du? Okej, jag tror inte jag har någonting. Okej. Vi kommer upp där. Witless ska vi komma ihåg. Här kan vi hoppa ner. Yes. Vi drar ner. Vi kollar trappan ner istället för munnen. Så det är en liten shortcut. Det är det. Det är en liten kortisväg. Då går vi in då. Okej, tall heights. Nu är dungeon här. Ännu en dungeon. Jag tycker det är skönt. Det löper på fort det här spelet. Jag gillar det. Level 4 Angler's Tunnel. Och det stämmer bra, det är den fjärde lilla munspelet. Åh, bomber. Oopsie daisy, vi ska... Yes, vi tar höger då. Eftersom vi fick upp den här dörren så ska vi ju... En kompass här tidigt, det är bra. Anta att vi får en silvernyckel här. Nej. Oj, capture taken, det var inte riktigt tanken. Bla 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 bla. Okej. Okay. Note to self. Jag kan drunkna. Nej. Jag tror inte att jag kan flytta på den, jag försökte men jag tror inte jag kan det. Oh. Nu kommer de ut i rätt ordning här, nu ska vi se. Den kommer uppifrån. Ja, vi ska ner där. Nu verkar jag som att jag kör allting i rätt ordning här. Okej,
Okej, det gick inte att flytta. Så. Easy. De här dungeons är inte superutmanande än så länge. Allting flyttar ju på extremt smidigt. Blablabla. Det är ingen bra det här. Så. Jag säkert kan, om jag ska se bara. Bladar fe. Fuck you. Easy. Jag ville bara visa hur man skulle kunna göra. Jag misstänkte att det var så. Får vi mer bomber? Gjort. Då ska vi ju ner där och sen hoppa över. Ja, bra. Hey, Link's Awakening! Du. Aj, fel knapp. Det gick inte. Jag försökte. 804. Var 980 för en pilbåge. Så frågan är, eftersom man köper pilbågen, om man behöver ha alltså pilbågen. Det är inte, om man inte får den i en grotta så kommer inte den vara livsviktig. Det är så jag tänker. Nej, det gick inte, okej. Men! Ja, det är precis för kort på något, vänta. Sluta irritera mig. Kolla. Kul. Är man bra eller? Är man det? Åh, just det. X. Så. Ska vi se under... Ja, vi fortsätter lite till här. Vi fortsätter så. Det var det jag menade. Vi fortsätter lite till. Det var för att resetta rummet. Ja, det här var ju ett äg. Oj, fel knapp. Nej! Vilket superhopp jag gjorde. Du. No! Det var ju väldigt tydligt att jag skulle gjort det här precis innan. Okej, vi tar det i hjärtat för att jag var så jävla loser förra gången jag var där nere. Jag ramlade ju ner på taggar och allt möjligt.
Ja, nu måste vi ju ner för att komma bort dit och så. Men den pluppar där så att... Nej, det går inte att göra så, okej. Då måste jag komma tillbaka hit när jag väl har någon form av simdräkt eller cyklop. Snorkel, vad det jag skulle säga. Inte cyklop, det har man ju ögonen. Det hjälper ju inte när man ska ner i vattnet. Alltså inte när man ska hålla andan typ eller sånt där. Vad säger du, det visar? Yes. Oj, jag var för easy. Nu ska vi se. Det såg ut att ta stopp här, så därför går vi bara. Ja, det gjorde det. Seriöst, menar de att jag ska kunna det här? Okej. No! Okej, vi prövar igen då. Okej, då har vi... Jag hoppas på att det är den här. No! För då kommer vi behöva göra det här flera gånger till. No! Jag förlorar ett halvt hjärta varje gång. Nu är det 50-50! No! God damn it! Inga problem, bra. Undrar vart det leder. Okej, nu har vi i alla fall gjort den. Det känns inte som att det här är rätt väg just nu. Vi kollar in den sen. Vi kollar den här uppenbara vägen. Okej. Det hjälpte ju föga. Då har vi egentligen bara den vägen kvar att gå. För här över tror jag inte vi kan hoppa. Oh, kanske går. Då kommer vi åt den kist. Vi går ner och kollar. Okej. Det gjorde ont. Aj då. Det gjorde inte lika ont. Jasmin. Boss key! En nightmare key. Ja, då känns det dumt att gå ner där för det finns ingenting där. Det är gjort, vi kommer inte vidare där. Så vi måste komma vidare från den. Då är det silver key, då är det upp där då. Your mother F. Har ni flygit klart? Nu landar ni. Yes! Ass munches.
dö! Not fair. Nej, jag kan inte kunna få det. Det där var ju jävligt onödigt. Okej, okay, då kommer vi komma upp här för att få fisk. Ooh, är det någon miniboss här? Oj. Skönt det här. Det här, det ljudet, det gillar jag. Det gillar jag starkt. Det ljudet gillar jag. Det var väldigt lätt. Nu får jag... Yes! Det var så här flippers. Kan jag simma? Ska vi kolla om det är samma sätt igen? Och det här var ju ett smidigare sätt. Att lära sig hur rätt väg var. Okej, okay, nu ska vi först ner och hämta nyckeln så att vi inte glömmer bort den. Oh fuckers. Ja. Ah. Ja. Kolla, fantastiskt. Spara tid. Kolla, speedruns. Allt varit den ska vi ta. Där har vi har två ställen där. Två ställen. Så. Du. Nu tar vi. Money. Va? Cha-ching! Oh! Det är Mario-fiskarna. Fan vad grymt. Grymt. Ingen jävla dum. Jag ska ta den där sist. Så kanske vi har lite power up när vi kommer till bossen här så att vi kan... Utnytt. Oh! There is always a bigger fish. Fucking hörlurar. Food. Alltså mat. Här har vi anglerfish. Jag antar att jag ska slå på den här. Den. Thank you.
Alltså, seriöst. Det här måste varit en av de lättaste bossarna i hela Zelda-historien alltså. Men nu är det ju sig, ja, det är ju Zelda alltså. Det var lite too easy, lite för lätt. Ha, fick vi ett instrument till nu då? Harpan, antar jag att det är. Inte vilken harpa som helst, utan en surfharpa. Så! Bay. Michael Bay. Your road goes into the bay. Into the bay. Okej, vi ska till beach. Jag är ju helt övertygad om. Nu kan vi börja simma. Mycket låses. Alltid så här vattengrej låses. Men jag misstänker att där är the bay. Jag misstänker att den här är inte the bay. Nej, nej, nej. Bay! Inte bay. Bay! Inte bay. Ja. Här uppe var vi. Jag kan inte låta bli. Jag måste börja simma på en gång. Det var massa fiskar där. Det ser ut som att vara en halvfisk. Yes, I got the ocarina. Blup, blup, blup. Får vi en ny låt? Mambo's mambo. When you get out of the water, stod det. When you play my mambo, you can warp to any warp point around the sign. Try this use this time and children since today special. You get to mambo mambo pondo too. Okej. Okay. Jag kunde inte simma ner. Ba-da-ba-ba-ba-da-ba. Nu ska vi kolla. Verkar inte finnas någonting mer där. Ett vattenfall. Jag kan inte bry sig så mycket. Så nästa är, vi har en punkt här. Men jag tror att jag ska till höger. Där har vi en, ja, vi ska till höger. Vi tog det beslutet här nu. Här har vi hookshot också, så det är nästa utforskargrej vi kommer få. Garanterat vi kommer få hookshots i någon grotta framöver. Och just det, vi hittar ju... Åh, vi gick ju förbi flera gånger. Vi hittar ju någon litet halvhjärta i en pöl. Här var det bara stenar, ja. Ja. Och det var inte här nere. Det var inte här nere. Inte den. Jag tror inte det finns någonting runt här. Där fanns det ju en uppgång i alla fall. Men jag tror inte det finns någonting runt. Men jag måste simma bort och kolla vattenfallet. Det är det jag gör.
Om jag kan simma. Ah! Och nu är det snart dags att runda av igen. Vem är du? Varför följer han efter mig? Många, en till. The house. Take me to the house at the bay. Ska du till the bay också? Är det huset han pratar om? Det måste vara det huset. För det finns inga annat hus. Måste vara det huset. Nej. Okej, jag måste upp på land. Jag kan inte spela i vattnet. Det var ju jävligt drygt. Okej, vi ska ta det till the bay. We found a ghost. Jag hittade ett spöke som är lost, som har pluppar på huvudet. Så bara vi kommer upp här så ska vi warpa dit. Så hoppas du hänger med, för jag tänker inte springa hela vägen. Skönt att det är så här vattenbubblor också medan som spelar. Det är lite charmigt. Jag antar att det där är Marta. Mark, take me to the base. Bay. Yes! Nu ska vi se. Ja, King. Enter my house. Nu är det något så här skumt. Nu kommer han attackera mig. Han förråder mig. Jag kan ännu inte gå. Gå och lägg dig. Vattna blomman. Unchanged. Det är ingen som har varit där. Jag tände brasan du har i hörnet förut för att vädra ur fukten du hade här inne. Du ser så upprörd ut. Du borde vara glad. Du är hemma. Boohoo! Come on. Take me my grave. Han vill alltså ha. Okej, jag hade som tänkt runa där. Okej. Den här gillar jag. Just den här skillsen. Nu ska vi se. Graveyard. Kyrkogård. Jag hoppas att det är den här. Och inte... Ja, vi hoppas att det är det. Warp! Undrar vilken som är hans grav. Jag har ingen aning. Det kan ju vara... Det jag tänkte på är den. Jag går och kollar den först. Alltså som hela det här är ju lite special. Jag är ett geni. Hade jag inte varit där innan och undrat vad det där var, då hade jag aldrig listat ut det här. Nu var det bara... Something inside. Ah! Affärbar... Kommer kakaduan här igen. Catfish more.
Jag vet vart jag ska. Jag hade ju listat ut det här på egen hand. Att jag redan skulle ner dit. Jag liksom håller på äventyrar. Liksom Zelda-äventyrar. Han vill ju... Jag är helt hundra på att det här är Martas Bay. Vi ska in dit på något eller annat sätt. Den här statyn... Skulle jag komma till på något sätt. Vad hade vi mer här? Ja, det är väl typ det. Säkert finns det någonting här. Jag kan ju simma dit. Och vi har inte varit här riktigt än, men vi kan simma dit. Sen kommer vi säkert kunna komma in där. Vi har ju ett par ställen. Oh, där har vi ett ägg. Ser ni det ägget? Men det var det. Vi ska vänta. Så! Jag rundar av där. Tack för tittet på mig, Smutsen. Droppa gärna en kommentar, droppa gärna supergärna en like. Hjälper mig jättemycket för spridning och allt sånt där. Så växer och subscribe! Game on!